Kommer att vara 47 Jan Johansson blev alltså utesluten på grund av att han inte hade någon vänstersidoruta på.
startnummer 82, det är Jan Svaneby. På tredje plats med en utmärkt startnummer 47, Lars-Göran Johansson ifrån Karlstad. Och den ställningen håller i sig även i Paris-Böjen. Brasilien startar nummer 44, Lennart Cipollin. På andra plats startnummer 82, det är alltså Jan Svaneby. Och nu kommer jag förmodligen att få se samma tuffa race som det var i det första finalhittet. Med då kampningar om första andra platsen och även om tredje fjärde. Den här bromsar alldeles för sent och åker ett över sin mål och vinner kampen som han hade tidigare. I lägen allt jämt startar nummer 44, Lennart Ebolin. På andra plats nummer 82, Jan. Och ska se om inte Janne kommer att försöka slipptima sig här då på dragstrippen. Ställningen är oträdad även på det fjärde varvet här. Det är alltså det tredje varvet. Det är då det här som är det. Ser vi då nummer 47, Lars-Göran Johansson. Nu tror jag nog att Svaneby kommer att sätta in sina attacker mycket, mycket tidigare än vad han gjort tidigare. Och han har en väldigt fin kontakt med Lennart, men där kommer han inte att få den här. Fortfarande tar nummer 44 i ledningen, tätt följd av nummer 82, Jan Svaneby. Och nummer 9 då, Paul W. Pedersen. På fjärde plats är starten nummer 47 och det är alltså Lars-Göran Johansson ifrån Karlstad. Nu ska vi se om inte Jan Svaneby försöker att slippa skriva sig här nu. Och Lennart jagar ju så brist här för att komma förbi Janne Svaneby i sin tur. En mycket, mycket tuff och snygg drabbning här utav Janne Svaneby och nummer 44 Lennart Bolin. Men nu ska vi se om inte Janne drar vidare här, men Lennart Svaneby. Janne Svaneby startar verkligen fin kontakt med Lennart. Det skiljer alltså bara någon centimeter då och då här. Och hastigheterna som det rör sig om är mellan 220-230 km i timme utifrån de här lakorna. Men där under oss på
han verkligen den här släppet? Det gör han inte. Och det är oerhört tufft att mellan nummer 44 och nummer 44. Och här ska vi se om Janne ska försöka slippa rimma sig förbi. De är alltså inne på det näst sista varvet. Och det innebär att han är diskvalificerad. Då bildas i... Och följande sätt är starten nummer 44 kommer alltså att vinna. Det är då 2. Och det är på tidigare.